Ja, Kolfringar har vært rettelig avnøgter vi samstarver vi Torshavnar kommune, ikke minst i samband med olje fra russerne og Bindjohavnene. Så endast vi være folk har tidlig tid til å sette stål en grunnstyrkjeflokk til fremme for flere grunnstyrkjer i bygdene. Hvert kunne Kolfringar vante seg av her om Tore Valdur Jan Kristiansen, kunne spurt først. Og hva gjør kommunen ikke for å bedre om hese vidskifte, så Kolfringar som ikke er bygd her kunne släppa det. Det kan så vara i morsen som Sverige på det. Ja, nu är alltså spårningen kanske inte så lätt att svära på. Då att i Kollafyr är med en person gör ni och med en person gör ni här och i Bidjaskall till diskalent. Så det är inte så enkelt att kommunerna för in att göra stora utställningar Kollafyr. En så där för exempel är i Höjscenen här hur man köper här. Men här vi inte sagt att det inte ska göras. Jag har alltid absolut och det kongressen är helt tydligt fram. Ja, Kolfringon, att det högst inte där här var. Det är att Kolfringar släpper fra att flytta bygden om där inte bygga sig en hus. Och det är alltid att kommunen ska röjna allt vad de kan. Jag får just några utstickningar här. Och man har reisande som jag har skilt alene nu, sitter inte alltid till dagligt. Att det är man röjnt och man arbetar framåt att få just några utstickningar. Men det är som inte alene, inte så helt lätt. Men här har alltid kommunen man bara lägga sig i selarna och sörja för att vi får just några utstickningar. Det är alltid pura rätt. Hej morsen, vi gånger det så sant vi att utvida Kolfring och grundstycke. Hur gånger det så sant? Ja, till land är att skulle vi komma vidare så skulle vi ha ju samrådningar på vi bönder och vi skulle ha i bonarståna. Och med sig röjtsen som vi attla sitter ut och tar mot oss om utstickningar så är det äckligt områdande att man ger större einter till utstickningar och inte äststickningar här och annat där tar man vara en einter på en 30-40 kanske en halvtrus grundstickningar i sen och det ger till att det grundstickningar blir månande bojligare på sig att man sitter ut på handamåten men det är stora trobladar för fäder att göra det öle enkelt och vi tar slöjve till att åkna eller kunde inte åkna ta landsjör som så utan att bundarsson skulle vi på det. Och men till rätt som det sagt vi har gjort det största arbete vi bundarstående för fätrasjörne och det är samrådningar och i lötne om att få justice tingene och det fyra tillbud som blev lagt in där kunde så inte brukas men det kommer vi nytt som tillbud här norr från bundarstående hur vi kunde skipa tingene och ta vi just i hesen dövum